Nu ska jag gå igenom hur ni ska arbeta vidare med laborationen lätt- och svårlösliga salter. De salter som reagerade i det första exemplet, eller ett av de första exemplen, var silvernitrat. Och kopparklorid. Fällningen som bildades när de här reagerade var vit. Och de joner som var inblandade var alltså de som finns i lösningen. Vi har alltså silverjoner, nitratjoner, kloridjoner och kopparjoner. Eftersom det finns två kloridjoner i varje kopparklorid kan vi se att kopparjonen måste vara 2 plus för att motsvara de två kloridjonerna. Nu är frågan, vad är det som har bildats? Ja, då har vi hjälp av det här pappret där vi kan se hur man ska tänka kring det här med salter och fällningar. En regel är att alla nitratsalter, alltså salter som innehåller NO3- är lättlösliga. Det innebär att det bör inte vara NO3-jonen som är med i det här fasta saltet som har fallit ut som en fällning. Utan det måste då vara kloridjonen. För varje salt måste ha en negativ jon. Vi vet sen innan, här alltså, att kopparjoner och kloridjoner tillsammans bildar ett lättlösligt salt eftersom detta fanns i flaskan. Alltså kan det inte vara koppar och kloridjoner som har reagerat utan det måste vara silverjonerna som har bundits ihop med kloridjonerna till ett svårlösligt salt. Alltså är fällningens namn AG. AG 1 plus så att det blir en kloridjon per silverjon, AgCl eller silverklorid. Reaktionsformen blir då, ja vi tar hela salternas formler. Ag, NO3, AQ, de är i vattenlösning, plus CuCl2, AQ, också i vattenlösning. Dessa reagerar och så faller det ut fast silverklorid, AgCl, fast, plus. Ja, det som blir kvar här är ju då kopparjonerna och nitratjonerna. Så vi får kopparnitrat. Nitratjonen har 1 minus, kopparjonen har 2 plus. Alltså måste vi ha 2 nitratjoner i kopparnitrat. CuNO3. Och sen 2. När man har en sammansatt jon som nitratjonen så måste man sätta en parentes runt. Och om man ska läsa det här så blir det alltså CuNO3 taget 2 gånger. Det står här hur det fungerar när man skriver. Det här är då vattenlösning också. Här kan vi se att här har vi 2 nitratjoner här och 2 klor här. Alltså måste vi balansera den här reaktionsformen. De här 2 kloren gör att vi måste sätta en 2 framför AgCl. Och nu har vi dessutom 2 Ag också och 2 nitratjoner. Alltså måste vi ha en 2 här framför AgNO3. Nu är reaktionsformen färdig. För att kontrollera kan vi titta på den här första sidan. Här ser vi att för det första så kan man få hjälp med jonernas laddningar. Här finns ju alla jonerna som är inblandade och vilka laddningar de har. Till exempel nitratjonen och silverjonen och kopparjonen. Kopparjonen känner vi igen också på att den har den här
2+-laddningen, alla de lösningarna är blåa. Så är det en blå lösning med kopparjoner i, så kan man räkna med att det är 2+. Om vi då tittar här, går in och tittar på silver och klar. Så ser vi att här har vi ett mycket svårlösligt salt. Så det är rimligt att det blir en fällning. Om det skulle vara så att ni på någon av fällningarna, trots allt att det står L, då kanske man ska fundera lite på om man har sett rätt. Det kan ju vara så att man har tyckt att man ser en fällning men inte har fått någon. Eller åt andra hållet, att det borde ha blivit en fällning någonstans men att det faktiskt inte har blivit. Då kan man också reagera. För mer vägledning om detta så kan man också läsa på sidan 122-124 i läroboken.